Ja, hej på er i stugorna. Idag hade jag tänkt att göra en rätt som jag tycker väldigt mycket om. Och som, ni ska veta det att förr i världen, när jag var aktiv restaurangman då, hade mycket personal omkring mig och så vidare. Och det gick ofta väldigt bra, och då gjorde vi så här att vi åkte till österrikiska Alperna. Sankt Anton var vi väldigt mycket i. Och där fanns en jättefin restaurang, ett hotell, där man kunde sitta på terrassen i solskenet och äta det som vi ska laga idag. Gulaschsoppa. Väldigt god. Och där kunde man sitta ett par timmar i solskenet där och prata och greja och ha lite små tävlingar och så vidare. Vi kunde väl vara sådär en, ja, 25-30 personer. Det var ju väldigt trevligt, och då dracks det lite vin och då dracks det lite öl och då berättades det lite rövarhistorier. Vi planerade vad vi skulle göra nästa säsong och så vidare. Så att vi växte ihop på något vis. Så det ska jag göra idag. Gulaschsoppa. Så häng med här nu så kör vi igång. Det börjar med lite olja. Det gäller att den är riktigt varm, den här oljan. Så ska jag ha en liten smörklick i. Kör vi den i där. Så ska det låta i pannan. Och så i med köttet. Det är meningen att det här köttet ska bryna ordentligt liksom. Så det är därför jag har så varm panna. När man bryner köttet på det här viset, då får man fram den där perfekta smaken som man vill ha på den här soppan. Där. Då tar vi lite salt. Så, det är väl lagom. Och det står där och gosar till sig. Sen ska jag ta upp köttet sedan när det har blivit riktigt bra brynt. Detta är ju fin högrev som jag använder nu. Man kan också använda sig utav, med fördel faktiskt, lägg. För det här ska ju koka länge, den här soppan. Så det blir så här riktigt mustig och fin. Så ska det låta när man bryner. Sen ska man ha ganska mycket lök också. Ja, jag har nästan lika mycket lök som jag har kött faktiskt. Nu har jag tagit upp köttet och nu lägger jag i löken. Och nu vill jag att det ska fräsa ordentligt. Lite purjolök har jag i botten där också, så att nu ska det här få gå runt. Det blir lite gyllenbrun och vacker. Då har löken börjar få lite färg här, lagom tycker jag. Då lägger jag i tomatpurén. Så ska den få fräsa runt lite grann. Så det rostar till den lite grann och får lite färg. Gott. Då tar vi paprika, snyggt skurna tärningar av färsk paprika. Då låter vi fräsa runt det också. Då tar jag i buljong. Jag har lite oxbuljong här. Det går bra med flaska eller tärning också. Men det är klart, har man lite oxbuljong så blir det kanske ändå bättre. Så tar vi det. Och så tar jag i de krossade tomaterna. Så ska vi spela med lite vatten. Ungefär lika mycket som jag hade krossade tomater så här. Så lägger vi i köttet. Kokar med där. Sen har jag lite paprikapulver. Tar i så där. Tar inte. Det är lika bra det. Lite spiskummin tar vi. Och lite vitpeppar och vanlig kummin som jag tar också och lägger i så där. Så blir lagom. Nu får det stå här och småputtra. Och sen så ska jag riva i lite grann vitlök också i här. Så där. Sen finns det ju då säkert många sätt att koka det här på. Men det är ungefär så här vill jag koka min
gulaschsoppa. Kommer det att ta en bra stund där i och med att det här köttet är, det ska bli humört som helst. Sen tänker jag tillsätta lite potatis så det blir lite matigt. Har jag skurit här i jättesnygga tärningar. Men de kan jag inte lägga in nu, då får jag vänta med ett tag. Jag ska smaka lite grann och jag ser om det fattas någonting där. Om det fattas något salt eller sälta eller någonting sånt där. Jag tror ju inte det utan... Det blir bra. Ta resten av pepparen och fiskummen och lägger också. Så, då är det väntans tider. Även kockar har sådana. Så blir det så. Då har vi soppan, köttet är mört och fint. Jag har stått här en bra stund och kokat nu. Jag har lagt i potatistärningarna som ni ser här. Och de är färdiga. Så nu ska jag smaka av här och se. Jag ska tillsätta. Lite citronzest ska vi ta i. Det är gott. Det blir så friskt och fint när man tar i lite grann utav det gula bara. Det får passa sig. Vi får inte ta i det vita nu utan det gula ska ner. Så här. Inte för mycket. Det luktar jättegott nu utav. Fint. Härlig hetta i soppan också. Nu lägger jag upp. Nybakat bröd till detta. Sicken fest alltså. Så. Så ska vi ta. I det här fallet tar jag lite grann gräddfil. Får lite syra. Så här. Den där obligatoriska lilla kvisten får vi ha med också. Så, då har vi alltså gjort en gulaschsoppa med lite sting i, smaksatt lite extra med citronzest. Och det här är ju liksom världens bästa rätt när man äter efter en lång skogspromenad eller något så vidare. Eller om man åker skidor som vi gjorde en gång i tiden nere i Österrike. Smaklig måltid, glöm nu inte att prenumerera så kommer det mera sådana här prakträtter. Ha det så bra, hej då!